Jag är här för att diskutera med andra och lyssna på andra hur man kan ta näringslivet vidare. Kanske utifrån andra aspekter än vad man brukar prata om. Ofta handlar det om ekonomin, det handlar om att stå på sista raden. Den här dagen uppfattar jag som en dag som handlar om andra frågor. Jämställdhet för mig är att faktiskt ta tillvara på alla människors möjligheter och att som chef också försöka att hela tiden arbeta så att alla kommer till sin rätt. Att hela tiden se potentialen i varje medarbetare, oavsett vem det är. Och på SVT så har vi till exempel en helt jämställd ledningsgrupp. Och ungefär hälften av våra chefer är kvinnor och hälften är män. Jag tror att man hela tiden måste hålla i frågan om jämställdhet. Man måste hela tiden vara vaksam. Och jag tänker att vi som chefer inom näringslivet har en uppgift i att hela tiden rikta strålkastarljuset mot oss själva och mot våra egna organisationer. Att vara beredda att hela tiden genomlysa och se, har vi den här frågan tillräckligt högt upp? Arbetar vi för det? Gör vi vad vi kan så att alla människor kommer till sin rätt? Jag tar med mig faktiskt en hel del av resan som Toca Boca har gjort. När det handlar om deras sätt att arbeta med produkter för barn. Som ser på barn som barn och inte på barn som tjejer eller killar. Det liknar väldigt mycket det sätt som vi jobbar på SVT. Toca Boca jobbar hela tiden med att se hur får en tjejkaraktär låta, hur får en killkaraktär låta. Och vi jobbar på samma sätt. Att ibland faktiskt switcha, när vi till exempel köper in program som någon annan har producerat, då byter vi ibland plats. Så att det som har tänkt att bli en tjej får vara en kille. För att hela tiden jobba med att både killar och tjejer är starka, modiga och busiga. Jag tror att det är viktigt att ses, att träffas, att diskutera. Och att som vi har fått göra idag, höra en hel del chefer som faktiskt berättar väldigt personligt vad de själva har gjort och hur de själva har upplevt jämställdhetsfrågan. En del av dem jag fått höra idag har verkligen pratat med värme och med så här, utifrån magkänsla. Det här har det betytt för mig. Så här har jag jobbat. Därför att lite mer så måste jag säga på de allra flesta evenemang.